Jag har tröttnat på den tavlan. Där. Så jag känner att vi ska åka in till stan och kopiera ut. Alltså jag vet inte om man kan göra det längre. Men jag vet att det fanns ett ställe innan i stan där man kunde ta ut bilder från mobilen. Och jag vill ta ut en bild på mig och Dennis. Som är jättefin. Denna bilden. Och sätta den i den tavlan istället här. Och jag känner att ni får hänga med för att jag har ingen annan som kan följa med mig. Sorgligt. Okej, så Dennis har ingen aning om att jag ska kopiera ut den här bilden. Om det nu går. Jag har typ blivit lite orolig för jag för mig att att det typ tar några dagar innan man får bilden. Och då faller ju inte jag att vänta på. Det är skitjobbigt. Nej, men jag tänkte i alla fall, om jag får den idag då, som jag förhoppningsvis får, så ska jag ställa rummet och tända lite ljus och sånt, sätta upp bilden. Så får vi se hans reaktion när han kommer hem, om han ens märker något. Alltså jag är typ 99% säker på att han inte ens kommer reagera. Han kommer typ inte se bilden. Men ja, det blir spännande att se om man får någon reaktion från han eller inte. Bilden skulle ta en kvart, så jag ska snart tillbaka dit. Så jag tänkte bara testa lite kläder så länge. Ja, tack. Ja. Hur fin! Oh my god! Wow! Vad nöjd jag är. Nu måste jag städa för det här ser för jävligt ut. Eller vad säger du? Ska jag städa? Ja, det är bäst jag gör det, för det ser inte bra ut här. Wow. Innan jag städar så tänkte jag visa kläderna på som jag köpte idag. Och så tänkte jag även visa lite grejer som jag köpte igår när jag var i stan med Emily. Så det första jag köpte... Jag köpte allt på Viromoda. Alla grejer som jag ska visa nu. Det var ju den här tröjan. Den är storlek L. Men jag tyckte typ det var nice när den var så. Sen köpte jag den här kjolen som var asstor på. Men jag testade den i XS. Fortfarande lite stor. Så tänkte visa ett lifehack för er. Då gör man så att den översta knappen sätter man där i den. Ser ni? Så. Så att det blir liksom så. Sen sätter man fast denna i knappen. Det är lite trögt, men så. Något sånt. Snyggt med lite hö här. Jag tycker det var väldigt sött i alla fall. Jag ska ju snart till Mallorca i typ 2 veckor. Så då kommer jag lätt gå i detta. Om man köpte 3 reaprodukter så fick man den billigaste på köpet. Så den här kostade 65 kronor. Kjolen kostade 60 kronor bara. Alltså hur bra. Så då köpte jag även en t-shirt för 50 kronor. Så den fick jag gratis. Så den kommer här. Här har den t-shirten. Jag testar aldrig den i butiken för jag tänkte att det är en t-shirt. Vad kan gå fel typ. Så här ser den ut. Den är bara vit med typ röda ränder. Jävligt skön var den. Poppat lite. Varför då? What? Du gör väl inte alls det? Jag köpte den här kjolen för 60 kronor och kostat på den här. Jag köpte den här inne för 35 och jag köpte den till mig när jag fick den här. Jag köpte den här. Kläder är ju, tänker du, det är sin sak. Jag tänkte på det köpte du gjorde igår. Det var det där jag tänkte att det var mycket bättre som du behövde. Ja, men kom. Kolla.
Åh, snyggt. Ja, visst är det fint? Jättesnyggt. Ja, för jag var trött på den gamla tavlan. Jättesnyggt. Och så filmar de här. Jag får vara med på YouTube. I'm a YouTuber. I'm a YouTuber. Yeah, yeah, yeah. I'm a YouTuber. Yeah, yeah, yeah. Ja. Det som pappa menar att han blir lite orolig var för att jag var i stan igår med Emily och köpte, jag var inne på Rituals och köpte grejer för 1100. Vilket jag inte brukar göra för jag tycker det typ är väldigt onödigt att köpa sånt. Såna grejer. Men jag skulle gå in egentligen och köpa en liten present till Dennis bara för att vi firar 6 månader den 10:e. Så tanken var ju inte att jag skulle gå in just där, men Emily bara, kom vi går in här, så jag bara okej då. Ja, så det slutade lite sådär. Men jag köpte i alla fall 3 såna här små parfymer. 2 till Dennis och så en till mig då, för det var typ 3 styckna för någonting, jag vet inte. En sån här liten kostar 110 kronor. Fett ovärt. Men de drog av typ 18 kronor på varje eller sånt där. Och det luktar skitgott. Emily har också en sån här. Luktar så gott. Yeah. Så jag köpte 2 såna till Dennis också, fast i manlig doft såklart. Sen så ville jag köpa något mer till honom. Än bara 2 små parfymer. Så hade de kalsonger. Så jag köpte 2 pack kalsonger. Och så köpte jag även en ansiktskräm för män som de hade där, för jag kände att han behöver det. Alltså han har typ sånt hemma, man använder inte det. Men nu tänker jag att nu får han fan använda den jag köpte. Och då var vi uppe i ganska stor summa. Så när man blev medlem också så fick man en sån här. Det är någon shower gel typ. Så den fick jag gratis för att jag blev medlem. Sen också om man var medlem och köpte för över 1000 kronor så fick man en sån här. Och stor förpackning med, vad ska man säga, typ rumsparfym. Alltså som man ska spraya i huset och sånt så det luktar gott. Och den luktar verkligen skitgott. Kommer asmycket när man sprutar. Mm. Och man kan ju använda det som parfym också. Så den fick jag gratis för att jag köpte över 1000 kronor. Och det som gjorde då att det blev över 1000, det var den här, det här doftljuset. Indian Rose and Sweet Almond var doften på den. Och doften på denna var Sweet Orange and Cedarwood. Cedarwood? I don't know. Och denna var Organic Rice Milk and Cherry Blossom. Typ. Och doften på denna vet jag inte. Den var god i alla fall. Så det var mina köp de senaste 2 dagarna. Men jag har fan jobbat en massa nu och känner att jag vill unna mig själv lite grejer, typ. Jag har även lagt undan massa pengar. Så det är så att jag slår sig. Jag har visst lagt undan massa pengar. Jag har visst det. Ja, men det har jag ju. Ja. Så jag har inte bara slösat. Yes. Nu ska jag städa fan hela rummet. Ja, det är hälsa familjen och du också, så här. Ja, jag kommer inte ihåg. Men det är, jo, Stefan Jakobsson. Ah. Hälsa till barnen, sa han. Barnen? Fan, jag är vuxen nu. Ja. Och sen ska jag hälsa till dig från Annika. Mm-hmm. Som jobbade på Solkulla. Aha. Hon är på Galaxen nu. Va? Är hon leva? Hon fortfarande höll på att säga. Ja, jag ringde till Galaxen för att prata lite om det här med hur jag brukar lägga upp det. Så jag gör det. Jag bytte plats på tavlorna så det blir så här istället. För vi tyckte att det blev bättre, jag och mamma och pappa. Ja, det är helt slut. Fint att städa. Jag vet, det tar jag. Ser du något mer som är fint? Du? Nej, inte jag. Nej. Du ser inget mer som är fint? Nej. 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 Fint. Nej. Är det på dig? Nej, det är inte på mig. Åh! Vad är det så fin? Jo. Jag kunde inte märka det.
Älskling. Var det fint? Ja. Alltså, jag är ledig idag, men vi skulle åka till ungdomsmottagningen. 08:45 skulle vi vara där. Och så kollar jag nu, och så har jag kollat fel dag. Vi ska vara där om en vecka. Så nu har vi gått upp i onödan. Bara gå när jag ska filma.